Hej. Hej. Får jag göra en liten kort intervju med dig? Ja, visst. Okej, går bra. Hallå, vem är du? Jag heter Synnöve Trön och jag jobbar här på Furusborg. Jag jobbar i Uppsala kommun jättelänge, känns det som. Mm. Vad har du för uppgift här? Jag jobbar jättemycket med kultur i skolan. Mm. Har bland annat hand om skolbioverksamheten och antirasistiska filmdagar och stora projektet Skapande skola. Okej. Hur kommer det sig att du började jobba här? Här på Furusborg, jag började jobba som lärare. Och sen så fick jag det här jobbet som både mediepedagog och nu utvecklingsledare. Då. Okej. Vad är det som är bra med ditt jobb? Det är jättespännande. Det är jätteroligt och nödvändigt med kreativitet i skolan, tycker jag. För att utveckla andra sidor av sig själv. Och just kreativa saker som film och dans och musik. Mm. Det kan ju ge elever som kanske inte har så lätt med de vanliga, om jag får säga vanliga, som att läsa och skriva och uttrycka sig på det sättet. Utan man kan hitta ett annat sätt att uttrycka sig på. Så det tycker jag är viktigt att ge fler möjligheter. Vi samarbetar med Musikhjälpen med att samla in pengar för att ge alla tjejer i världen rätt att överleva sin graviditet. Kan du tänka dig att ge ett bidrag? Ja, men självklart. Det är jätteviktigt. Tack så jättemycket. Vill du hälsa till någon? Ja, jag kan hälsa till mina barn, Selma och Edvin. Okej. Mm.